while you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up, baby. Fill me right up. I remember when you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up, baby. You fill me right up. I guess I'm still lost in love. Still lost in love. Guess you're still lost in love. Still lost in love, son. Still lost in love. Still lost in love, son. Still lost in love. Still lost in love. Så vi är ju jättesmarta och kommer till, åker till Linköping när vi ändå vet att alla, allt är stängt förutom Maxi, så vi ska in till Maxi. We on our way to Maxi, as I said before. Jag vet inte vad vi ska göra här, men shopping time! Ew. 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 I am going off right now. Jag kan inte se oss inte. Nej. Va? 10 spänn. Vad är det räcker här? All I need. Sänder jag så. We are looking for toys for that in the room, and we maybe buy this. We're not 100% sure. We got this. We are currently in Maxi, and I just wanted to show you my favorite fruit. The favorite fruit? Passionsfrukt. Och sen så gillar jag granatäpple. Very, very yummy. Vad är din favoritfrukt? Clementine. Clementine. Wow. I don't like päron. Jag tycker det är... Äpple, jag tål inte äpple. Det här kan också vara gott ibland. Det här, jag vet inte vad det heter. Det står Charon, jag vet inte hur man kallar det. Charon, Charon. Vem vill ha ketchup smak chips? This guy. Titta på det här då. Vad är det? Chicken, sour cream, onion. Sour cream, onion. Eller this one. Hot, spicy. Or eat. Doritos. Vilken? Vi är klara. We done shopping, man. And he drinking the water. Tasty dog. Yeah, but we are on our way to some... to a place where we can eat because we hungry. Cheeseburgers. No, not cheeseburgers. I hate McDonald's. Burger King. It's the worst thing in the earth. Yuckiest thing ever. And we ain't gonna eat there. No. So let us find a place that we can eat, you know? Oh. So we're on our way to a hideous place, and my heart hates it. I mean, I hate it with all my heart, but jag är tvungen. You see? I can't. I can't. Va? Jag vill göra så.
Vad har ni fått? En Lego. Lego och sen en sån här platta. Ja. Gud vad roligt. Jag kan inte öppna. Ja. Vad sa du Daron? Varför är Stina fötter på golvet? Därför jag är kort. Okej, okay? Jag når inte ner. Inte jag heller. Så, ja precis. Eller, jag sitter och leker med Lego nu. Det är väl jättekul. Jag saknar att göra det. Väl, här har ni ett mästerverk. Slott och en tårta. Weehoo! Now we're gonna play this game. Och en till person så har jag min Fanta där. Som inte fokuseras. Så har vi spelreglerna här. Och så har vi en ananas där. Och har vi mig här. Woohoo! Hon måste kissa och hon ska försöka ta en pinne. Så ful. Vi ruddade två gånger. Fast det var inte så för att ändra. Nej. Det var mitt fel. Vänta. Så kört. Åh! Oh! Got on tape. Yeah, I'm going to the bathroom. Okay, bye. Vi ska skrämma dig. Men vi tänkte skrämma dig där. Let's see. Just det, de som inte vet, jag har bytt telefon, jag har Samsung. Ingen bryr sig. Tyst. Ingen bryr sig. Kör. Vem sa att jag skulle inte klara det? Ja, men det är inte att förlora, okej? Okay? Filma på dig själv, det är vi. Ja, då. Det är så, nu får vi räkna. Okej. Okay. Stäng av kameran. Hejdå!